Corazon DB. Ja. Men om man ska ta ut någon vindriktning här då. Jerka Sting vinner loppet. Hästarna 1, 5, 6, 8 rör sig där bak. Ja. Okej, okay, V75-5, startbilen strax i rörelse. Som sagt, bara 9 hästar kvar. Eftersom häst nummer 3 och 4 är strukna, då är det helt plötsligt betydligt bättre utgångsvägen för hästarna 7 och 8. Mattias och Leon, varsågod. Tack för det, spännande öppet lopp där två Jerka Sting har fångat de sena V75-spelarnas intresse. Nu är det helt jämnt på förhand i princip mellan två Jerka Sting och 6 Winterburn. På spelet, på top 7 är det definitivt så, och mycket av det bygger på att Jerka Sting ska ta ledningen. Ja, men det ligger väl i fatet att han absolut kan göra det. Sen har det blivit bättre för några av konkurrenterna, men det kommer bli maxladdningen. Ett Capron-tank kan inte riktigt vara med, det kan nummer 2 Jerka Sting däremot, som öppnar snabbt. 7 King of Jazz finns ute i banan, men problemfritt första biten, helt problemfritt. 6 Winterburn finns där i mörkblått och röd huva tillsammans med Örjan Kihlström. Örjan som körde honom till seger igen i V75-final senast, där var han helt rå. Men det verkar som att han blir avlöst den här gången i alla fall, och det är nummer 7 King of Jazz som verkligen har sett snygg ut innan tävlingarna. Det får man verkligen lov att säga, men en tråkig inledning på det här loppet för deras del, samtidigt som Jerka Sting är på väg upp till första 5 då, 10,5 ungefär. Rätt så bra öppningen då. Det är ändå lång distans, men det är också en högklass. Den näst högsta silverdivisionen är rygg på ledaren. Där finns ett Cap Frontline bakom denne, nummer 10 Marius Greenboy. Andra par utvändigt då för 6 Winterburn, V75-favoriten, som i sin rygg har 5 Hannibal Face, som är på gång nu för Björn Goop. Det är en spännande häst, har inte helt fått det att lyfta i regi Björn Goop. Visade väldigt hög kapacitet tidigare för Oskar Berglund. Men Björn har matchat honom som att han är bra, som att han är nöjd med honom. Verkligen så. Sen är frågan om hans form då är tillräcklig, men i och med att Björn tar det där initiativet så säger det någonting om vad han har känt i hästen inför loppet idag. Dessutom så fick han ju tävla utan bakskor idag. Det gör väldigt mycket för hans aktion, och ser fram emot att vi kan få spännande dueller. Första varvet, 1.14,5, har han dämpat lite grann såklart. Som fyra pinnen, nummer 12, otrolig och så fin, hemma hästen. Med det checka namnet, 9 Corazon DB finns sist utvändigt. Och sen avslutar nummer 8, HC's Crazy Horse. För Per Linderoth, han kör ju där åt Daniel Wäjersten då i det här loppet. Daniel Wäjerstens egen uppsittning på förhand i struken, nummer 3, Omara Zoom. Ni undrar varför Per Lindroth kör den. Första 1500 meter efter 14,5. Ganska jämnt tempo där framme då, där Björn kör sin häst på styrka. Ja, jag tror att Björn vill inte ha det här ryckiga heller, utan att han vill ha en och samma fart på Hannibal Face hela tiden. Och just nu ser det ut som att han har ett litet kanske mentalt övertag på ledaren. Får vi se om det är en synvilla eller inte. Visant lopp har det blivit för Winterburn den här gången. Han kan inte riktigt gå upp i rygg där heller. Nej, när man har 700 meter kvar ungefär. 2 Jerka Sting, 5 Hannibal Face på utsidan. Björn Goop fortsätter att köra, jobba på sin häst. Invändigt 2 Jerka Sting som biter ifrån sig. Nu är han på gång nummer 6 Winterburn. Tussan är i rörelse för honom, men det är också ganska bra svar där ute. Första 2000 meter efter underkant 1.14. Då ser han lite kaxigare ut helt plötsligt, Jerka Sting. Ja, det tycker jag definitivt. Och frågan är om de andra har så mycket att köra med. Claes Sjöström, han har definitivt att köra med. Och det ser nästan som att han lämnar dem här, Mattias. Han vill vara läckert. Det har varit som en scenförändring. Han var nästan lite lat där ute på slutrundan. Nu har fått någon längd ner till 6 Winterburn, men han kan ju bli lite ensam också. 2 Jerka Sting med det här upplägget. För här kommer nummer 6 Winterburn i andra spår. Sjöström orolig i täten med 2 Jerka Sting. 6 Winterburn försöker. Här kommer nummer 10 Marius Greenboy också. Kort bit kvar till målan. Fixar Sjöström med spetsälskade 2 Jerka Sting. Ja, han älskar verkligen den positionen, och han kan se lite sådär avslappnad och inte riktigt där ute mellanåt i loppen. Men när det väl kom till kritan där i sista sväng, bara stack han. Och de där längderna var viktiga att ha som försprång på Winterburn som vägrar att ge sig. Ja, han gör ett jättebra lopp också, favoriten, tveklöst. Jag har gått i ledningen 6 gånger, eller 7 gånger, och vunnit 6 lopp i Jerka Sting. Så att hans facit när han har läge för ledningen, det är ju imponerande. Och bra matchat av Claes Sjöström att inte alltid välja just den spets att alltid köra, ta emot och bära, utan han väljer sina tillfällen när det är dags för det och bygger upp hans rygg däremellan också. Så jag tyckte verkligen det var perfekt idag av Claes Sjöström.
är elakt att säga att han ser ointresserad ut att vara travhäst fram till det återstår. Nej, det är helt rätt. Det är så det ska vara ju. Han vet ju när det är dags att springa. Han fick ju tryck där av Hannibal Face och såg ju inte ut som han tyckte det var jättekul. Men sen när han, Claes Sjöström väl sa till honom att nu ska vi springa ordentligt fort de sista 300-400, då var det ju, då tog han tag i grejen och bara stack. Det som är så härligt är att han är dels väldigt löpärlig, men framförallt också enormt duktig på att lyssna på Claes Sjöström. Det här att han kan själv välja, öka sakta och göra som han vill. Det måste vara en underbar häst att ha i stallet och kanske en skönare att sitta bakom. Åsa Elroth, varsågod. Tackar. Jag är faktiskt en av mina personliga favoriter det här. Även fast man ska vara neutral och inte ha några favoriter på banan, Claes, så måste jag erkänna, jag gillar Jerka. Ja, men han är lätt att gilla. Han har inte den lättaste tekniken, men han har en himla bra inställning och har ju varit med i många år nu, så att jag förstår att folk gillar honom. Men Skoglund sa att han ser så ointresserad ut av loppet fram tills det är dags att göra upp. Då är han med liksom. Ja, han springer faktiskt bara hela loppet och väntar på att han ska få marschorder. Så att det är inte första loppet han gör bra. Och inte sista heller förmodligen. Stort grattis! Tack så mycket!